Baby oxo. Nice. Där borta är min lång. Jag gör en video nu och sen kan jag sätta den här videon i en annan video jag gör. Nej. Så jag kan visa när vi var. Det blir konstigt. Nej, jag kommer bara säga så här typ. Och i den här videon så vann vi. Det här får ni ett litet klipp. Och så bara... Vi gör så en epic no-scope nu alltså. Så här long range. Titta på himlen! Nej. Ringen är ändå jävligt stor, så jag kan vara i någon busch. Ta. Han kan vara där borta i fabriken. Hörrni, jag går till fabriken. Vi går och letar. Vi sprider ut oss. Alltså, jag har inte så mycket liv. Alltså, jag har inte jag material. Nästan bara epic. Om jag skulle haft epic, nej. Eller jag tar bort den. Jag har epic inventory nu. Jag lägger när du ska ha epic tactical. Jag springer upp husen här. Hallå, jag sa att jag skulle sprida ut oss, Alfred. Jaha. Jag tittar. Jag stod på rocket, så jag slåsat dem här. Jag har jättemånga rockets. Jag har noll. Han är här! Kom ihåg, barnhållskåp! Han är uppe på det här berget. För han är uppe här. Nej, han har valet skinnet. Jag ser han. Ja, där inne i stormen. Nej, han är här, jag ser dem. Eller hon, det är en tjej. Vi går bakom honom när vi ska upp honom. Jag är bakom honom. Ja, vi inte klarar oss. Han skjuter med en SMG. Bygg bara, bygg trappor! Trappa upp i stormen! Men jag har inga material, okej, vi trappar honom. Jag kommer! Nej! Hallå, sätt vägga! Jag har no-scope! Hit marka han! Oh, no-scope! Alla, jag fick den! Okej. Okay. Vad? Men min laddar om så. Woo! No-scope! Jag får inte no-scope.